nuestro temita fue nuestro ex with the rounds. Ni svåraste att få bo på hela New York. Inte hela New York. Jo, i New York. Ja. Jag trodde i alla fall att vi skulle äta påskmiddag och skapa hit och så är det jul här. Det är alltid kul för de säger att det är svaren. Det är jul här varje dag. Det är bättre än rulltrapporna och är rullarna i alla fall. Kanske inte låter riktigt klokt, men det regnar faktiskt ute. Så jag är inne i Bellagio och väntar på att fontänen ska gå igång.